Hej, jag heter Malin Ölund och är forskare vid SLU. Och jag kommer att vara med på SKK Agrias forskningsseminarium och presentera mitt projekt Diabetes hos katter i Sverige. I min studie har vi undersökt vilka katter som löper ökad risk att drabbas av sjukdomen diabetes. Och genom att identifiera de katter som ligger i riskzonen för att få sjukdomen kan vi lättare sätta in förebyggande åtgärder. Om du vill lära dig mer om vilka katter som ligger i riskzonen för att drabbas av diabetes får du gärna komma och lyssna på mitt föredrag. Och jag kommer också berätta om vad du som djurägare kan göra för att förhindra att din katt drabbas av diabetes i framtiden.